Välkomna till helgandakt här i Sankt Eskils kyrka den fjärde söndag i påsktiden. Dagens tema är vägen till livet och jag heter Maria och jobbar som församlingsassistent här i kyrkan. Idag kommer jag dela med er en fantastisk berättelse som handlar om att det finns hopp och en väg till livet trots allt det som har hänt förut. Berättelsen handlar om en kvinna som inte har haft ett helt enkelt liv. Det hade gått fel tidigt och hon hade förlorat kärleken och beskyddet från mannen som hon hade älskat och varit gift med. Och de hade inte fått några barn. Och vi vet att det som följde i hennes liv, det krossade hennes hjärta, hennes hopp och hennes anseende. Och hon levde utan det beskyddet som många andra hade. Vi kan bara ana vilka svårigheter hon mötte i sitt dagliga liv bara för att överleva. Och hon levde i utkanten i ett litet tält och höll sig undan för att slippa folkets förakt och hån. Till henne kommer Herren en dag. Jubla! Hon måste ha hört fel, men han försäkrar henne att han kände till alla omständigheter i hennes liv och börja tala till henne om en ny framtid. Han berättar för henne att hon som inte hade haft något anseende och stått utan skydd i samhället nu skulle få uppleva något annat mitt ibland det folket hon bodde bland. Och inte nog med det. Herren sa också att hon och hennes avkomlingar, ja, hon som inte hade några barn, skulle lägga ny mark under sig, både till höger och till vänster och långt borta. Gör mer plats åt ditt tält, sa han. Spänn ut dina tältdukar och snåla inte. Det lät för underbart för att vara sant att detta skulle ske med henne. Herren ville göra något nytt i hennes liv trots allt som skett och allt som hon gjort. Hans ord måste ha varit överväldigande. Men så tänkte hon på folket. De skulle aldrig låta det ske. De skulle ju håna henne om hon sträckte ut hennes tältlina en meter längre för att ta bara en bit till av mark som hennes. Och hon hade ingenting att sätta upp mot dem. Men Herren sa till henne, var inte rädd. Du ska inte behöva skämmas. Blygs inte. Du ska inte bli förutmjukad. Nej, du ska glömma din ungdomsskam och inte mer minnas enketidens smälek. Det gamla som hade varit, som hade hållit henne tillbaka och skapat så mycket skam i hennes liv och fått så mycket konsekvenser, skulle inte längre påverka hennes framtid. Inte ens folkens tankar och förakt skulle kunna hindra henne. Utan Herren sa att hon varken skulle skämmas eller bli förödmjukad av folket. Och att förändringen skulle bli så stor att hon inte ens skulle komma ihåg det dåliga som hade varit. Hur kunde det vara möjligt att hennes liv skulle kunna förändras så totalt? Jubla! Hon lyssnar vidare på hans ord. Och han berättar att han funnits i närheten också under de åren som varit svåra. Men nu skulle det komma en tid där hon skulle få leva i hans kärlek. Och han skulle aldrig mer stå vid sidan av i skymundan utan finnas vid hennes sida som hennes befriare. De som hade lekt åtskilda, de skulle nu bli nära. Och i detta nya så skulle han bevisa sin kärlek till henne och stå som hennes beskyddare.
Vi kanske också har områden i våra liv som gått sönder på ett eller annat sätt. I relationer och genom vad vi har gjort och genom vad andra har gjort mot oss. Som kanske har påverkat och satt spår i vår tillvaro ända till nu. Kanske inte så mycket som det var för den här kvinnan. Men den här berättelsen, den kan uppmuntra oss och säga att oavsett vad som än har varit så kan Gud göra någonting helt nytt i våra liv. Oavsett den situation vi befinner oss i. Trots våra svagheter och våra tidigare misslyckanden. Och om vi, liksom kvinnan, inte har lyckats själva att få ordning på det som har gått snett, så finns det möjlighet att göra det tillsammans med Gud. Och jag la märke till en sak i berättelsen. Att Gud säger det här till kvinnan mitt i den situationen som hon står i. Alltså att hon ska agera, att hon ska göra någonting. Och han säger, gör mer plats åt ditt tält. Spänn ut dina tältdukar. Snåla inte. Gör linorna längre. Slå ner pluggarna stadigt. Och jag kommer att tänka på att Herren ofta gör det. Och det finns en berättelse som ni kanske känner igen. Där lärjungarna hade fiskat hela natten utan att få någonting. Och så kommer Herren till dem och säger, kasta ut näten på andra sidan. Och när de gör det så får de så mycket fisk så att näten håller på att gå sönder. Herren sa alltså både till kvinnan och till lärjungarna att agera mitt i den situationen som de befann sig. Men han sa också att de skulle göra på ett lite annorlunda sätt än tidigare. Vi kanske inte kan förändra allt i våra liv själva. Men Herren finns där för att hjälpa oss och vägleda oss. Och jag vill säga att Gud kan vända det djupaste mörker till något gott. Och att det som har varit förut inte behöver styra vår framtid. Så till dig och till oss alla, gör mer plats åt ditt tält. Spänn ut dina tältpluggar. Snåla inte. Gör linorna längre. Slå ner pluggarna stadigt. För allt är möjligt tillsammans med Gud. Och Herren älskar dig oavsett vad som hänt förut. Amen.